Vi på Riks har tidigare rapporterat om att en socialdemokrat i RFSL som arbetat med flyktingar missbrukat sitt förtroende. Riks kan nu avslöja att ännu en person knuten till socialdemokratin begärts häktad för sexbrott. Det är före detta justitiekanslern Göran Lambertz det rör sig om. Göran Lambertz tillhör den absoluta toppen i Sveriges juristkår och har djupa band till det socialdemokratiska partiet. Den socialdemokratiska regeringen utsåg Göran Lamberts till justitiekansler där han bland annat då försvarade och valde att avsätta en sexbrottsdömd domare i Högsta domstolen. Göran Lamberts blev senare själv domare i Högsta domstolen där han gjorde sig kanske mest känd för att försvara hanteringen av Thomas Quick-fallet. Riks kommer följa händelseutvecklingen noga, men det som vi vet i detta läge är att Göran Lamberts begärs häktad på sannolika skäl misstänkt för våldtäkt den 11 mars. Tack för att ni tittade på Riks!